vi vill komma ut med våran företagsinformation och låta den jobba. Och för att kunna göra det behöver vi ett datalab och som är en motor i vår utvecklings-e-process. Och vad är målet? Vad kommer hända om när ni är klara? Allt företagsdata är tillgängligt för alla. Vi är innovativa i våra arbetssätt och skapar nya vägar att nå vår företagsinformation. Jag heter Svenne Junke, jag kommer från Ekonomistyrningsverket. Vårt datalab heter Resultaten i staten. Det är så att Ekonomistyrningsverket har ju massor av siffror som vi vill helt enkelt bättre kunna använda. Dessutom så vill vi använda verktyg för att kunna analysera språk som bättre underlag för beslut som ska fattas av regeringskansliet. Så det känns jättekul. Jag kommer från Rymdstyrelsen och vi vill ju rädda världen med rymddata. Och det är hela målsättningen, att göra rymddata lätt tillgängligt för en hållbar framtid. På vilket sätt ska ni göra det? Vi sätter upp ett datalab i Luleå där vi har massor med rymddata och väldigt mycket beräkningskraft tillgängligt samtidigt. Och vad hoppas ni ska hända om något år eller så? Att massa utvecklare har varit inne och gjort smarta lösningar och verktyg som vi kan använda oss av. Jag heter Sven Jägbrandt och jobbar på Biometria. Vi ska etablera ett labb för den skogliga digitala kedjan. Vi har data från i princip varenda träd som avverkas i Sverige. Så vi vill kunna följa dem från avverkningen i skogen till industrin. Och sätta upp det i ett datalab för att bidra till innovation för skogsnäringen. Och vilket kan bättra på resurseffektiviteten och konkurrenskraften för skogsnäringen, hoppas vi. Vad hoppas ni kommer kunna åstadkommas om något år framåt? Vi kan utnyttja resurser bättre, minska klimatutsläpp, använda produkterna från skogen på bättre sätt. Det finns mycket förbättringar vi kan göra, tror vi. Öka resurseffektivitet och konkurrenskraft. Vårt labb försöker plocka ner AI till en praktisk verklighet för våra deltagare. Vi vill ge folk som är nyfikna och intresserade från både företag och organisationer möjlighet att praktiskt prova på, labba med data, labba med olika AI-tekniker. Vilka erfarenheter tar ni med från tidigare datalabsprojekt? Den främsta erfarenheten är helt enkelt att man vill göra saker som slutar i någonting praktiskt, någonting konkret, någonting som funkar, en prototyp, någonting som man kan titta på, röra på och ha åsikter om. Ja, det är ett nationellt skogsdatalab som drivs av Skogsstyrelsen och Sveriges lantbruksuniversitet. Och vi sitter på massa intressanta data om skogen som är till stor nytta för skogsnäringen och andra aktörer. Och den datan vill vi komma ut med på ett bättre sätt än idag. Och framförallt så vill vi anpassa våra data på ett sätt så att det går att använda i innovationer där AI finns med som en viktig komponent. Och det här är lite fortsättning på del 1 kan man säga. Vad händer nu i del 2 av skogsdatalabbet? Ja, det föregångaren är ju SLUs skogsdatalab mycket riktigt, och nu är vi ju två aktörer och då kompletterar vi SLUs fina kunskap i att göra metodutveckling med den teknikmiljö som finns hos Skogsstyrelsen där vi kan sprida data på ett väldigt bra sätt. Vi har en plattform redan idag och vi kommer utveckla den ytterligare. Jag jobbar med Svenskt språkdatalab och vi försöker tillgängliggöra verktyg för att jobba med NLP, då, eller Natural Language Processing på svenska. Och vad ska ni göra i labbet? Vi ska då försöka göra de här verktygen som folk och företag kan använda för att bättre utnyttja svensk textanalys helt enkelt. Det är väldigt, svenska är ett så relativt litet språk så det finns väldigt få resurser tillgängliga idag. Så vi försöker sammanställa det som behövs i det området och möjliggöra den utvecklingen för andra. Och vad kan man tänka sig blir resultatet när andra börjar använda det? Ja, svårt att säga. Det är så himla brett. Man kan använda det till så mycket olika saker. Bara genom att bara saker som att få någon. Hitta någon förståelse i någon text, någon sentimentanalys, någon slags betydelse i automatiserad betydelse i texter. Det finns så mycket, så otroligt mycket man kan göra med det. Så det är spännande att se vad som faktiskt kommer användas i slutändan. Vi har ett labb som handlar om kollektivtrafikdata, Koda. Och vad det egentligen är, så är det en utbyggnad av ett befintligt labb som nu levererar öppen data i API-er. Och nu kommer vi lägga till historisk data, vilket ju är jättenyttigt om man vill göra studier på kollektivtrafik till exempel. Hur tänker ni att det här som ni gör kommer att kunna användas i praktiken framöver? Ja, men det kan vara intressant för många aktörer som är intresserade av att kunna studera hur bussar rör sig till exempel. Det kan ju appliceras inte bara för de som jobbar med bussar, utan det kan även vara intressant för samhällsplanering.
Alltså hur rör sig bussarna i staden och vilka hinder finns till exempel. Det kan studeras som ett exempel.